inspelat i Tyskland på väg till, hur talar man namnet igen? Rostock. Rostock. Klockan är 13.09, torsdagen den 9 juli år 2015. Här åker Dragan och jag. Här är Dragan. Här är jag. Oj. Och på de fina tyska motorvägarna, vi har en sportmärsa framför oss som rensar vägen för oss. Så ser vi deras vindsnurror här som producerar el. Vi kör, även om det syns här, 150 just nu. Vem är det framför? Jävla golf. Han kör man på insidan. Han kör det här. Det är någon tant. Ja. Nej, Tyskland blir väl av och kör på det. Som han gjorde då? Ja, han tog den risken. Fint att det är tre filmer här. Och vägarbeten igen. Hans om sportmärsan kommer bli världsberömd, man ser hans registreringsskydd. Just det, shit. Hoppas inte tyska polisen ser det. För jag filmade honom när han gjorde den fula omkörningen. Vad kostar en sån där då? 18 miljoner.
så då hör det. Jag kanske inte tagit bort skylten bara. Va? Vägarbetaren kanske inte tagit bort skylten bara. Han har jobbat här tidigare idag. Sen var det lunch. Ja, så hann de inte. Det här är också en Merca va? Nej, det var ingen sportmerca. Kilometer till Potsdam. Oj, Berlin, ja. Borde vi inte se Berlin härifrån när vi är uppe på... Nej, vi åker i en fin. Han körde ditåt. Ja, men han ska ju till Berlin. Ja, det är berlinsk registrering. Här ser vi den vägen där borta. Vi ansluter oss till någon annan stor väg här till A10. Sen ska vi åka den här bara 6-7 kilometer. Sen då? Sen ska vi upp mot Rostock. Tänkte jag komma här på morgonen. Mm. Vid 4. Tror du det kan? Nej, ja. Vid 4. Ja, ja. Inte en bil. Ja, ja. Här kan du testa hur snabb bilen går. För 3 filer. Ja. Här får man se om jag... Fan. Ner för backen och för backen. Jo, du får upp farten. Så när du är här någonstans. Den farten du har fått upp här. Det är maxhastigheten. Den bilen då. Egentligen ska det vara raksträcka för man får ju ner lite fortare ner. Undrar varför bilarna är elektroniskt strypta. Man ska betala för uppgradering. Nej, alltså de är elektroniskt strypta så de inte kan gå fortare än 250. Ja. Undrar varför de sätter så på i fabriken. Men om de gör en bil som har nästan 500 hästkrafter, det är väl bara släppa loss monstret. Ja, då kanske folk kör ihjäl sig bara. Jo, men jag menar att du kör väl ihjäl din 250 också. Eller så kanske man tar med andra på kuppen när man kör. Man får gärna köra ihjäl sig själv, men inte köra ihjäl andra också. Nej, jag menar, men du kör ihjäl folk vid 250 också. Jag menar, det är någon som sa så här, men motorerna klarar inte av det. Ja, men varför gör de då så starka motorer om de inte klarar av det? Så att de måste strypa dem elektroniskt. Det låter ju lite märkligt. Eller hur? I alla fall i mina... Googla på det. Finns säkert något svar på det.
Det blir billigare att tillverka en bil med samma motor och samma chassi i det rubbet. Allt gemensamt. Så den som avgör är själva programmet som bestämmer hur fort man kan köra. Då blir det enkelt för dem att liksom ha olika modeller istället för att ha det via hårdvara, den mjukvaran avgör det. Då kanske kan göra dem lite olika rent utseendemässigt. Militära gips. Är det tyskar eller amerikaner? Det är tyska skyltar. Amerikanerna har väl tyska skyltar på sina också?